Mitt namn är Metin Turkoğlu. Jag har gjort allt man inte får göra, brorsan. Varför? För att jag är f***ing bränd i huvudet. 30 000. Var kommer de där pengarna ifrån? Det är pengar jag jobbar. Ja, du har börjat jobba nu. Morsan jobbar en hel månad för samma pengar och jag får dem på 3 minuter. Så det var inte meningen att bränna halva stan och starta upplopp och allt. Watch out, man. Helt ärligt, jag är fan bättre än det här. Nu på marken, that fucking road! Nu på marken! Tack. Jag har inte gjort det bästa alltså. Mm. Du måste ju förstå att det här är en teaterskola. Har du förberett någon monolog? Alltså helt ärligt, jag vet inte ens vad monolog är. Du vet, min pappa har alltid sagt att man ska skriva typ en bok, plantera ett träd, skaffa sig ett barn innan man git. Aina, aide, git, shodda, heitsi. Metin, alltså jag skulle vilja ge ut din bok i handen. Är du efterblind eller? Vi ändrar alla platser, tiden, människor. Ingen kommer någonsin koppla ihop det. Jag kommer döda dig. Alltså driv du! Har du bollat ner oss allihopa, Mare? Stöd all! Vänta bara! Oh, okej. Okay. Vad gör du? Du gav mig en signal. Jag gav dig en kram.